lyssnare, titta, det här var farmor Frej tar fram ett litet papper och nu ska ni höra vad med sådana papper kan göra. Knyckla ihop det och simsalabuss, så har vi gjort oss en pappersdus och fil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 
Hej med farbror Frej. Hej alla barn, med det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En tub med tandkräm och nu ska ni höra vad med tubar och tandkräm kan göra. Spritsa på hakan och klickar i klägg. Så har vi gjort oss ett tomteskägg. Och nej. Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. Två stycken pennor och nu ska du höra vad med två stycken pennor kan göra. Stick dem i näsan och trick lite fram. Sen kan du rita en autobahn. Hej. Åh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En liten rostbiff och nu ska du höra vad med just en rostbiff kan göra. Rulla den rullar i rull och se. Så har vi gjort oss en kikare. Oj. Åh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. Två stycken strumpor och nu ska ni höra vad med två stycken strumpor kan göra. Träda på handen och durrlig där. Så har vi gjort det på boxhandskar och... Farbror Frej, hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En liten dagmask och nu ska ni höra vad man med en liten dagmask kan göra. Lägg det på näsan och pluffel i plask. Så har vi gjort oss en ansiktsmask och... Farbror Frej, hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. Ett litet finger och nu ska ni höra vad man med just ett finger kan göra. Stick din näsan och skojer i skål. Så har vi gjort oss ett mellanmål och... Gott. Åh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En bit med lakrits och nu ska ni höra vad man så enkelt med lakrits kan göra. Sätta på läppen och krullar i krasch. Så har vi gjort en Hitlermustasch. Åh, hej. Åh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En påse pulver och nu ska ni höra vad man med en påse pulver kan göra. Blås blås i påsen och sväller i sväll. Så har vi gjort oss en stor fet smäll. Oj. Farbror Frej, hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En boll och en mejsel och nu ska ni höra vad man med bollar och mejslar kan göra. Bollen på mejsel och tussel i toss. Så har vi gjort oss ett tomteblås. Puff. Åh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. Helt vanligt ficklund och nu ska ni höra vad man med helt vanligt ficklund kan göra. Kramade hårt och bussel i mus. Så har vi gjort oss en stor prissnus. Med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En liten klubba och nu ska ni höra vad man med sådana klubbor kan göra. Slå den i huvudet och dunkel i djur. Så har vi gjort oss en skallfraktur. Aj, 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 aj. Oj. Åh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. Spikar och knappar och nu ska ni höra vad man med spikar och knappar kan göra. Spiken i knappen och knappen i knass. Så har vi gjort oss en möbeltass. Fint. Åh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En liten räkning och nu ska ni höra vad man med just en räkning kan göra. Riv den i flingor och flingor i flö. Så har vi gjort lite julesnö. Tippi, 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 tippi. Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En tråd, en trasa och nu ska ni höra vad de med sådana saker kan göra. Trasan ska fästas som muffel i mynt. Så har vi gjort ett julgran.